Och här är Riksradions P3. Vi ska sända Yesterday, melodier från igår, presenterade av Rune Hallberg i Malmö. Mycket välkomna till programmet Yesterday, som ju gör en ny start efter ett par månaders uppehåll. Vi kommer i fortsättningen nu att sända på denna tid på söndags eftermiddagar eller söndagskvällar, vilket man nu vill. Och detta program Yesterday skulle i början av september ha fyllt 10 år, för det var i september 1977 som denna serie startade. Och eftersom det inte gick något Yesterday-program i september, så tar jag tillfället i akt att fira detta 10-årsjubileum idag. Och det ska väl inte göras på något annat sätt än att jag som vanligt spelar skivor som förknippas med programmets karaktär. Men jag kan ju inte undvika att spela just den melodi som gett programmet dess namn. Och så här i Mårten Gås-tider så passar väl Helmer Bryds version alldeles utmärkt. Yesterday, jag vill giva några yesterday. Om du bara säger yes till mig, så ger jag några yes till dig. Efter dig gillar jag om låt du fäster dig vid en sån som vill ge yes till dig. Så kommer jag med präst till dig.